Idag är det dags för bockenpremiär! Hello and welcome to this episode of Beyond the Hut. This will be a special episode where we will talk Swedish instead of English. Idag så kommer avsnittet att vara på svenska, men texten kommer att vara på engelska. Och det är eftersom att vi har fått lite önskemål om att folk hade hellre velat se det på svenska. Så att idag så ska vi testa och se hur det går. Så att ni får gärna kommentera om ni tycker att det är bättre eller om ni tycker att vi ska fortsätta på engelska eller ja. Kommentera det som ni tycker bäst om. Bockenpremiär! Och det är min första någonsin. Så det är lite speciellt. Absolut. Och vi är såklart förväntansfulla och kommer börja med morgonpasset, så vi kommer att börja väldigt tidigt imorgon då. När vi lockar på box så använder vi oss av en lockpipa som heter Nordic Row. Och det här är inte sponsrat, bara säga det. Men min erfarenhet av det förra året var att det var kanon. Hade ett par långvariga konversationer med bockar, men tyvärr ingen tur att någon av dem ville visa sig. Men vi hoppas på att det löser sig och att vi kommer igenom. Är det el i det så kommer inte någon jävla rådjur springa in här. El är det. Jag sa, ny plan. Vi går upp till tornet på backen där istället. Det är som älgjakt, det är älgjaktslagets torn. Men visst låter de rätt grotesk när de skäller. Den kom därifrån och så sprang den ut där, upp där, genom där och så bort. Fan att vi röjde oss för den bocken.
vi hinner kanske locka i 2 minuter. Det kommer någon bil här på vägen också. Det är många som ska ut till sina jaktpass och försöka plocka sin premiärbock. Men bocken bryr sig inte om att det kommer bil och att här är mycket rörelse. Han blir helt tokig när vi börjar kalla och kommer in rusande på 20 meters avstånd. Olyckligtvis så står Josefin vänd åt fel håll. Men det är bara otur. Det kunde lika bra varit vänd åt andra hållet. Man vet aldrig, sånt händer. Och bocken skenar av in i ett skogsparti med ganska låga granar, ganska nyplanterat. Och tyvärr så lämnar han helt vårt synfält då, och Josefin lämnar över bössan till mig. Det kommer att förklara varför. Så att nej, vi försöker kalla in den igen, men jag känner att vi är avslöjade. Han väcker av för att han såg att vi stod där vi stod. Och blev rädd. Men några minuter efter det så började det skälla i en grandunge precis åt andra hållet från oss. Och där har vi då en bock till som härjar. Då står jag såklart beredd åt fel håll eftersom att den andra bocken kom från andra hållet. Så att får vända mig om. Jag tror att han uppfattar rörelse och börjar backa. Och då lämnar han mitt synfält helt och hållet. Så det vi försöker göra då, det är att försöka locka in honom igen. För jag är inte säker på att han vet vad vi var för någonting i det läget. För det är ganska långt bort, cirka 100 meter. Och han skäller jävligt länge. Och det hör ni på videon också. Vi håller på och försöker kalla på varandra. Jag är lite osäker på liksom, om man har någon chans när de blir lite nervösa och backar och lockar in dem igen. Och ni får gärna komma med kommentarer i kommentarsfältet om ni har liknande erfarenheter och vilket kontaktläte som är bäst att använda i den situationen. Nu har vi varit ute i ett par timmar på min första bockapremiär. Och vi bestämde oss för att jag skulle jaga och Rasmus skulle filma och locka. Och jag vet inte, det gick inte många minuter efter han hade börjat locka innan han petade på mig försiktigt och sa där är bock. Men jag stod på jag stod liksom vänd åt fel håll. Så jag försökte ju försiktigt vända mig om till rätt håll, men alltså i kombination med att man blir sjukt nervös och lite så här adrenalinpåslag och att jag inte såg den, så valde jag att lämna över vapnet till Rasmus som ju i alla fall hade sett den. Så det var väldigt spännande. Tyvärr så försvann den ju, så vi fick inget läge på den. Och efter den situationen så fortsatte vi att locka, och då tittade fram en annan bock på andra sidan, men då stod Rasmus fel vänd. Så att vi har haft lite otur idag, men det blev en liten session där när han skällde och verkade lite feg. Vi hade hoppats att han skulle titta fram så vi kunde få ett läge, men tyvärr blev det inte så. Så nu blir det nog inte så många fler chanser idag, för att vi tror inte att här är så många fler bockar ute. Men det har varit väldigt speciellt första gången. För att man var väldigt nervös och man var väldigt... just när den här bocken kom fram liksom, då kände man att man skakade i hela kroppen och att man började andas lite snabbare och man kände sig sjukt nervös och det kändes så på riktigt liksom. Det var väldigt intensiv känsla. Var det. Men vi har haft en väldigt bra premiär skulle jag vilja säga.